Ja, Jakob Uden Larsson, du ska ut på äventyr och lämna Djurgården. Det stämmer bra. Vad är det som ska hända? Jag ska åka till Grekland i 18 månader och testa på hur det är att leva och spela där. Ja, Djurgården har inte sålt det, utan Djurgården har lånat ut dig till den grekiska klubben. Ja, men precis. Jag är jätteglad att Bosse och klubben kunde komma överens om den här lösningen. Den är klart den är kanske lite speciell, men det känns samtidigt skönt att ha tryggheten i och veta att jag har tid i Djurgården när låneavtalet tar slut. Hur kommer det sig då att du lämnar Djurgården? Men den här möjligheten dök upp och jag kände väl att det är någonting som jag inte känt tidigare. Att jag är ganska mogen för att prova på något annat. Jag har varit här ganska länge och haft en helt, helt fantastisk tid. Men känner väl att för att det ska hålla i längden eller långsiktigt så kanske jag behöver uppleva någonting annat däremellan. Ett jättebra tillfälle för mig att få lite mer erfarenhet och få uppleva någonting annat. Jag har trots allt bott i Stockholm hela mitt liv och inte sett någonting annat. Men jag älskar Stockholm samtidigt. Så att, jag tror att det blir en nyttig upplevelse för mig. Har det varit ett svårt beslut att ta? Det har det. Jag har ju aldrig brytit upp så här innan, så att det är klart att det har varit många tankar och mycket samtal med nära och kära. Vad vet du då om vad som väntar nere i Grekland? Jag vet ju lite, för jag har pratat lite dels med tränare, sportchef och sådär, och även med svenska spelare som spelar i laget. Så att jag har väl en ganska bra bild av fotbollen. Och sen har jag väl gjort lite research kring staden och sådär också. Man kan aldrig veta förrän man är där, men jag tycker jag har gjort min research bra. Och nu när du lämnar då, vilka minnen tar du med dig, vilka är de starkaste minnena som du tar med dig härifrån? Om man ska försöka ta det i kronologisk ordning, så alltså jag hade ett ganska rörigt första år här med tränarbyte, och jag fick väl komma in på sommaren och börja spela. Så att det var första liksom minnet, det är ett läroår. Och sen är det såklart att liksom, sen kom cupguldet och sen SM-guldet som sticker ut. Det är ju liksom, ja, cupguldet och SM-guldet är ju absolut det som har etsat sig fast. Någonting du vill säga nu då till supportrar och övriga när du ska lämna? Man behöver inte göra det så dramatiskt. Det är inget definitivt avsked, så att, vi ses väl igen, hoppas jag.